Oj. Ja. Men nej, men det där klarar du bra. Säkert. Nej, men alltså det bästa är alltså att varför gör vi de här övningarna? Jo, därför att på dem lär vi oss att handskas med vårt instrument. Förstår du? Och sen det får vi över sen. Det är det vi sjunger. Okej. Nu, alltså du gjorde det här så här. Men variant 2, det är alltså att gå in i huvudklang och täcka. Då gör man det här. Om jag gör det lite längre. Jag dröjer på den här sista tonen. Det är täckt. Det andra är farligt. Om det är lång ton. Ja, just det. Om det är lång ton. Som du säkert har i dina saker och tradition. Ja. Och då förkortar vi vårt sångarliv. Och som Martin sa, om vi lär oss att täcka det där G och sådär, sen det andra kommer med, alltså As, A och så B, det går av sig själv. Men G, alltså, om vi lär oss att täcka det på ett riktigt sätt, då förlänger vi vårt sångarliv med åtminstone 15-20 år. Det var så. Och det är sant. För jag har sett, jag har varit med, nu är han död stackarn. Cesare Valetti, en fin lyrisk italiensk tenor som inte lärde sig det. Och han kroknade på Nemorino. Nemorino har sådana där, i kärleksrytmen har sådana där långa jäkla gen och sådär. Luigi Alva. Också öppet, allting var öppet. Men han sjöng sådana lättaste. Di Stefano gjorde det här. Det här, förstår du? Ja, han med spelar in, han sjunger Vessi la Giubba. Oj, det är som oerhört, det är inte det oerhört, alltså viljesång. Liksom, på något sätt. Ja, men det är själva arian också. Okej. Men alltså när Caruso sjunger Vessi la Giubba, då är det en helt annan historia, eller hur? Ja. Då är det jäklar en annan. Även Jussi. Strålande. Ja, visst, men det är det alltså. Vi får lära oss det. Alltså den andra versionen. Då vad gör du då? Jag ska då, om du tillåter, ta på dig lite grann. För att du ska arbeta, du ska förstå att du måste då arbeta med ditt stöd lite mera och använda det och engagera det för detta. Och vad är det då? Vad är då en teknik för det? Vad är det för det? Jo, det är dels en utvidgad gäspning. Och du hör baritonen, sångarna när de tänker så. Det är det här, va? Det är en jävla gäspning här. Ja. Men den är koordinerad med ett stöd. Och här, vad vi gör är att vi också engagerar bröstmuskulaturen. Inte bara den här muskulaturen, det vill säga det här däcket här, va? Ja. Det här. Och när vi då gör den här spänningen utav våra får jag ta så här, du ser det här, va, den spänn. Okej. Den, va, den. Och då är ju magmusklerna, de är också engagerade. Känner du det? Kan du känna det? Kan du känna det? Ja. Jo, och då vill jag ha bröstmuskulaturen också engagerad. Och då gör jag så här. Jag drar in magmusklerna. Jag drar in magen. Och så har jag bröstmuskulaturen. Då har jag den. Då har jag teckningen, va? Du har fortfarande alltså bukmuskulaturen aktiv. Hela tiden, ja, aktiv. Ja, visst. Och dra in den. Och då kommer bröd. Alltså om du gör så här. Och så upp med bröstet. Så, det här, den rörelsen. Så. Okay. Och så den där gästningen. Men det är fortfarande så upplevde du att kraften kommer från... Ja, du knäpper liksom, vad ska jag säga, du kopplar på bröstmuskulaturen, va? På såret. Så här. Precis så, ja. Alltså, så då utvecklar då kan du utveckla bröstkorgen så här. Den är lite smal. Och så att om du gör så och höjer den, så ja. Okej? På G1 så vill jag att jag ska lyfta upp bröstet lite grann här. Va? På G1 så vill jag lyfta bröstet lite och få täcka.
på vad sa På du? G. Ja, på G, ja. Ja. Ja, alltså, och sen gäller det en sak till, och det är vad vi gör med tonerna innan. Återigen måste vi öppna dem mera, gäspa mer. Va? Ja. Alltså, om jag tar det här, jag gör det Okej. långsamt för dig. Okej. La, återigen, och inte börja för starkt, Nej. utan utveckla. Mm. Återigen, la, inte för mycket. Nej. Allting successivt. Det är munöppningen så, det här successivt så, jobbigt här, och så gäspningen och öppnandet. Mm. Vi öppnar de där tonerna innan. Mhm. La! Så da, da, da. Det är F-et alltså. Mera plats på det. La! Då kommer vi in, va? Jaha. All right, Ja, just det. tillsammans med den kombinerat med den, va? Mm. Mm. Men vad vi frestas att göra, det är att ta i för mycket. Vi behöver inte alls på något sätt alltså sjunga starkare för det. Nej. Nej. Utan du väljer den nyansen som du har med så fort och den behåller du. Den Ja. nyansen. Ja. Okej? För, Kan du